Det finns ett antal, eller ja, några föremål av nordamerikanskt ursprung på Skoklosters slott. Däribland två stycken klubbor, förmodligen ceremoniella klubbor, ibland så har man skrivit stridsklubbor. Användningsområdet är lite osäkert, också några huvudbonader, ett bälte och så vidare. De föremålen är med största sannolikhet gåvor från guvernören Johan Prins som tog över Nya Sverige som det då hette. Han tog över 1643 som guvernör och det ligger i nuvarande Delaware. Så de här föremålen kommer med absolut största sannolikhet från någon av de stammarna som fanns i trakten av New Sweden. Och det här är mycket tecken på hur man från svensk sida ville försöka få ett handelsklimat snarare än ett fientligt klimat. Johan Prins själv ville döda alla indianer. Men däremot Per Brahe som var riksdrotts i Sverige och också vägledande på något sätt i många avseenden. Han förordade att man skulle ha en mer vänlig attityd och utarbeta olika samarbetsavtal istället.